Hej, välkommen till video. Har fortsatt ingen ordentlig intro. Ja, idag är det rewards. Jag fick gul 1 med 5 kamper igen. Här är screen av det. Jag har hört att det är något tull med rewards här, så ja. Jag tar en tradable som vanlig. Division 1 rank 3. Det är helt grejt, 250k packs och lite sånt. Egentligen har jag lyst att spara dem till Team of the Year som är om 4 dagar. Ja, så är jag gul igen. Jag ska i alla fall öppna de player picksa. Hvis jag fick några player picks. Och Søren. The next day. Okej, boys. En dag senare. Klockan är 5 på fredag. Och vi har äntligen fått de red player picksen året. Detta blir nästan det enda jag öppnar på den videon här. Plus Icon-pakke. Som jag har öppnat för en liten period sedan. Ja. Let's jump into it. Gomis for rating, I guess. Timosvik är helt grejt nu. Det är mycket Premier League-spelare, Martial, Kanté, Kane, som jag har lust på liksom. Men det är Kanté jag har lust på. Så kom igen. Ja, vad tar jag här då? Ayosa, yes. Ja, det var ju en disaster. Vänta en dag för det där. Nu är det snart Team of Zero. Då blir det mycket packs. Då blir det mycket videor, mycket packer. Jag gläder mig. Jag vore en Icon-pakke, lads. Kom igen, ha. Jag aner inte hur jag gjorde det, jag kjeda mig. Må ta pause från Viking League. Kom igen. Vær så snill. Jeg har fått Shevchenko og Mac til nå. Nei. Ikke hullet. Nei. Seedorf. Oj, ja, jag är lite Det är bra värde liksom. Men jag har Kanté och Hullit. Så var ska jag bruka han? Kunde varit mycket värre då. Så jag happy med det, tror jag.